Efter allt det hemska som hade hänt beslöt Sniff att stanna kvar i Mumminhus över natten. Men Snusmumriken gick tillbaka till sitt tält som vanligt. Kommer ni ihåg vad som hände? Minns ni hur den grymma morran kom efter Tofslan och Vifslan? Och hur allting frös? Morran är efter mig. Och jag kan inte springa så fort. Allt. Varför ligger jag på golvet? Dumma Sniff. God morgon, mamma. God morgon. Har Sniff stigit upp? Vad tror du? Var är Tofslan och Vifslan? De är nu i sitt rum. De små stackrarna. Är pappa vaken? Han är i trädgården. Vad gör du, pappa? Jag tror att mammas rosor har dött. Hur så? De måste ha frusit när morran stod så länge här framför trappan. Visst såg jag att marken frös, men inte trodde jag att buskarna bredvid också skulle frysa. Hon skulle vara fin att ha i vår iskällare. Jag drömde att morran jagar mig. Oroa dig inte. Det är nog bara Tofslan och Vifslan hon är ute efter. Då kan det inte vara flyktingar undan rättvisan. Kanske det hellre skulle vara det i alla fall. Kommer de inte att äta? De frågade om de kunde få frukosten upp på rummet. Nå, vad sa de? Hur så? Sa de varför morran jagar dem? Nej, det ville de inte säga. Men de verkar vara förfärligt rädda. Jag tycker vi borde ta reda på det. Ja. Mumminmamma, gå upp med frukosten till dem och försök få reda på varför morran är så arg på dem. Vem där slå? Jag tänkte bara komma med lite frukost åt er. Omslag. Ja, fick du reda på någonting? Det verkar som om morran bara är ute efter deras kappsäck. Hörni, jag undrar vad de egentligen har i den där kappsäcken. Jag tror att kappsäcken egentligen tillhör morran. Har de alltså stul i kappsäcken? Det fick jag inte riktigt klart för mig. Och mera än det här ville de inte säga. Nu går det för långt. Kanske vi hyser farliga brottslingar i vårt hus. Vi kan fråga morran. Shh, aldrig. Nej, henne vill jag absolut inte ha tillbaka hit. Vi kunde be polismästaren förhöra dem. Inte blandar vi in polisen. Men vad ska vi göra då? Skrik inte så där! Varför väntar ni inte bara på att de själva ska berätta allting? Det gör folk vanligen. Och kanske det skulle vara lättare för dem att prata med en mild och förstående kvinna. Åt pappa sa de ingenting, men mamma fick ändå veta lite. Visst är mammor bra, men kanske det hellre borde vara någon som är mer i deras egen ålder. Ja, det är klart. Snorkfröken, vart är du på väg? Till Mumminhuset. Då följer jag med. Men bor du inte där nu? Min syster kom hem igår.
Så trevligt. Hur mår hon? Hon ska alltid bestämma. Där kommer Mumin. Hej! Vart är du på väg? Jag var faktiskt på väg till dig. Och jag tänkte just komma och hälsa på dig. Jag också. Jag har med mig en liten present åt dig. En present? Det är någonting mycket vackert. Vad är det? Någonting som du ska vara försiktig med. Det lovar jag. Varsågod. Tack. Öppna det då. En så vacker snäcka. Jag letade på hela stranden igår, bara för din skull. Titta, vi kan se oss själva i den. Ja, tack så mycket. Det är mitt hjärta som jag ger åt dig. Den här snäckan ska alltid påminna mig om dig. Mumin. Jag ska aldrig lägga mig utan att först pussa snäckan. Den ska vara min dyraste skatt. Förutom jag. Ni vill alltså att jag ska gå ut med dem? Ja, och ta det lugnt och försiktigt. Lugnt och försiktigt? Ja, men inte så lugnt att din säger någonting. Det här får mig att känna mig så viktig och nervös. Drick lite te. Tack, Mumin mamma. Ah. Vi klarar oss utan dig, My. Det tror ni bara. Låt mig ta reda på deras hemlighet. Inte är vi några spioner. Vi vill bara prata med dem. Men jag lovar att vara alldeles tyst. Har du någonsin försökt vara tyst? Det kunde ju vara ett intressant experiment. Jag vill följa med snorkfröken. Här behövs det en mild och förstående kvinna. Men det är ju precis vad jag är. Är du klar? Jag tror det. Det är jag, Mumin. Får jag prata med er lite? Hej. Det här är snorkfröken. Hon är min goda vän. Hej, Tofslan. Så roligt att träffa dig. Snorkfröken skulle väldigt gärna vilja prata lite med er. Får hon komma in? Nå, om hon nu vill bara pratsla. Komsla, komsla. Hurra! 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 Det är ju precis som ett hjärta. Jag har aldrig sett något liknande. Vill du också ha en sån? Nej, lilla vän. Det här är säkert det enda som finns. Jag kan nog gå till stranden och söka. Snus, Mumriken! Jag tror nog snorkfröken klarar det. Ja, de verkar tycka om henne, på sätt och vis. Jag har en känsla av att morran kommer tillbaka i natt. Kanske det. Om vi bara fick reda på varför morran jagar det. Om den där hemska morran kommer varje natt, har mamma snart inga blommor kvar. Mumin! De går ut. Bra gjort av snorkfröken. Hon måste stoppas, annars förstör hon allting. Jag förlåter dig aldrig om du blandar dig i det här. Inte blandar jag mig i någonting. Vi måste låta snorkfröken sköta det här ensam. Jag följer bara efter den för säkerhets skull. Hej, Mumin! Snorkfröken lyckades tydligen locka ut dem. Men vart har de gått? Jag hör inte vad de säger. Vi måste gå lite närmare. Om vi gör det, märker de oss. Jag är tillräckligt liten för att smyga mig närmare. Sen kan jag ju berätta åt er. Du går ingenstans, du gör bara snorkfröken nervös. Det är du som gör henne nervös. Jaha. Får jag fråga er en gång till? Jusla. Hur är det nu riktigt? Är kappsäcken er eller är den morrans? Jusla. Nejsla.
Nå, jag får försöka på nytt. Vems är kappsäcken? Den är Vorsla. Men sa ni inte för en stund sedan till Muminmamman att det var Morrans kappsäck? Ja, Vorsla. Nå ja, får jag fråga er ännu en gång? Vorsla. Vem är det alltså som äger kappsäcken? Är det ni som äger den eller är det Morran som äger den? Vorsla. Ta det lugnt och försiktigt, sa Mumin. Är något på Tuxla? Jag är väldigt ledsen, men får jag fråga er en gång till? Så många gånger du vill, sla. Tack. Nu frågar jag för sista gången, så säg nu hur det riktigt är. Alltså, den här kappsäcken. Vorsla. Som ni nu har. Vorsla. Är den här kappsäcken er? Vorsla. Så den är inte Morrans? Nej, sla, inte alls. Äntligen blev den saken klar. Så skönt, sla. Sorgfröken har ett hårt jobb. Om jag var där skulle jag skrämma sanningen ur dem i ett huj. Men vi ville inte skrämma dem. Snack, fräcken, snälsla, allihopsla, snälsla. Tror du de låtslar och stansla här för alltid? Om vi bara klarslar och sunslar morran. Precisla, om vi klarslar morran. De tyckte tydligen om mig genast och nu är vi väldigt goda vänner. Vem skulle inte vilja vara vän med dig? Tack, men det var inte så lätt. De trassar verkligen till saker och ting, de där två. Ibland tycker jag att jag är den enda som inte gör det. Jag fick inte reda på så väldigt mycket. Jag borde ha gått istället. Men snorkfröken, kan du berätta lite vad du lyckades få reda på? Nå ja, till att börja med så verkar det som om kappsäcken verkligen var deras. Men hur kan då Morran... Vänta lite, det ser ut som om innehållet i kappsäcken skulle tillhöra Morran. Kära någon. Det blir ju mer och mer invecklat. Nå, vad har de i kappsäcken? Det ville de inte berätta. De sa bara att det är det vackraste som finns. Vackraste som finns? Det måste vara någonting fint. Så de är alltså skurkar i alla fall. Och Morran kom helt enkelt för att ta tillbaka sin skatt. Ja, men ändå måste vi köra bort henne. Jag förstår inte hur Morran kan vara ägare till det vackraste som finns. Nå ja, de sa att Morran bara råkade ha det och att det inte egentligen var hennes. Men kan man lita på att de verkligen talar sanning? Åh, vilken röra. Tofslan och Vifslan är förfärligt rädda för Morrans hämnd. Men de säger också att de aldrig tänker ge ifrån sig innehållet i kappsäcken. Åh, det här är ett svårt fall. Morran kommer säkert tillbaka i natt. Och vad i all världen gör vi då? Detsamma som igår natt. Men om hon en gång äger innehållet i kappsäcken kan vi inte köra bort henne så där bara. Dessutom tror jag knappast att hon kommer att ge sig av lika lätt den här gången. Och om hon stannar får vi evig vinter. Nu går jag i alla fall och lagar middag. Blir ni alla här i natt? Nej, jag går hem. Jag vill absolut se Morran. Men du stannar väl, Mumrik? Se inte så dystra ut. Jag tror jag har en idé. Fast det skulle ju hjälpa om vi visste vad innehållet i kappsäcken var. Varför en idé? Nå, det är nu bara någonting. Du får se sen. Thank you.
skrämslar. Mummipappa skrämslar nog bort henne. Din tur, My. Jag vet. Ja, om du inte har klöver S så... Ja, nu kommer hon. Just när jag är på tinna. Kryp under bordet. My, det här kan bli farligt. Nå, inte kan jag slå henne med brödkaveln under bordet. Är morran här redan? Ja, på samma ställe som igår. Jag tror jag siktar på hennes tår. Jag går först. Och så får ni andra fylla upp bakom mig. Muminmamma. Ja, älskling. Du sa att du hade en idé. Jag tror att det är dags för det nu. Stopp! Vänta, morra. Den här gången vill vi tala med dig. Vi vet att du har kommit för att ta tillbaka det som Tofslan och Vifslan har tagit från dig. Stämmer det inte? Mm. Inte kunde du tänka dig att ge det åt dem. Vill du sälja det då? Morra, här i min väska har jag några vackra saker. Kanske vi kunde byta, eller hur? Vad säger du om det här fina halsbandet? Så du tycker inte om det? Nå, vad säger du om det här då? Men den här då? Då vet jag nog inte vad jag ska föreslå. Titta själv i min handväska om du hittar någonting. Vilken menar du? Den här? Eller menar du den här? Menar du den här? Den är egentligen inte min utan min sons. Mumin, var det inte så att du fick den här av snorkfröken? Oj. Mamma! Gjorde hon det illa? Nej, det blev bara så kallt om handen. Nu när du har fått snäckan får du lova att aldrig komma tillbaka mer. Om du gör det så slår jag dig på tårna. Oho, det var nära öga. Tur att du kom på den där idén. Tack ska du ha. Kan du förlåta mig, Mumin? Jag hade ju totalt glömt bort att din snäcka var i min väska. Det gör ingenting. Det var det värt. Oj! Vad tror du snorkfröken kommer att säga? Du lovar ju pussa snäckan varje kväll eller något annat lika fånigt. Det som mamma gjorde var alldeles rätt. Dessutom tänker jag inte berätta det åt snorkfröken. Vilken åsna du är. Sanningen kommer ändå alltid fram. Jag tänker åtminstone alltid tala sanning redan efter. Mumin, Mumin, jag titsla. Visst liknar den, men min var mycket större. Så den var storsla. Mumintrollet ville försöka hitta en likadan snäcka som den som han hade fått av snorkfröken. Då behövde hon aldrig få veta vad som hade hänt. Aj! Hurra! Hurra! Jag hittade en! Ingen kan se skillnad på dem. Rassla!
Hurra! Hurra!